Kanske två på 1990-talet var det dyrt att använda mobiltelefon. Det är lika billigt som nu. Månadskostnaden för alla samtalstider med två gamla abonnemang visas i diagrammet. Samtalstid i minuter och sen månadskostnad i kronor. Okay. Här är minuter. Där är kostnaden. Jag ska svara på de frågorna. För vilka samtalstider är månadskostnaden på budgetabonnemanget? Alltså den blåa. 100 kronor dyrare än för ekonomiabonnemanget. Så, titta. Så det måste vara skillnaden mellan dem ska vara 100. Vi kan hitta en punkt där. Den här är 150 som jag kan hitta en punkt som är 100 kronor dyrare då. Så är det 150. Det måste vara 250. Det är någonting, någonstans där i alla fall. Den där punkten. Så. Och det har jag ungefär. Enligt där en facit. Så det ska vara ungefär 70. Den punkten. Alltså 70 minuter. Cirka i större. Cirka. Man kan hitta också någonstans här. 100, där är inte 150 i alla fall. Därför det är mer än så. Men den följer till och med. Så om man tittar på den här. 300. Sen får jag 400 där. Alltså den punkten. Till den punkten. Det är 100 kronor. Skillnaden mellan dem. Samma sak här. Så har man cirka 140 minuter. Det är inte exakt. Ni behöver inte heller skriva exakt. Om vi skulle i B skulle vi skriva en rätta linjen då för budgetabonnemanget. Budgetabonnemanget är den blåa. Så jag kan använda den där punkten. Den punkten har jag. Är jag 200 och 600. Och den där punkten, den 0 och 150. Så man tänker så här, förändring i k-värde först, förändring i y. Så 600 minus 150. 600 minus 150 dividerat med förändring i x. Det är 200 minus 0. Så har vi 450 dividerat med 200. Eller om man ser så 44,5 dividerat med 2. Så har vi 2,25 ekovärde. M är 150, så här är svaret nu. 2,25x plus 150. Alltså det kostar 2,25 kronor varje minut man pratar. Det var väldigt dyrt. Nu är det bara några öre. Några öre bara. Se. Kostnaden i kronor för samtalstiden x minuter med ekonomiabonnemanget kan beskrivas med två funktioner med olika definitionsmängd. Så vi skulle titta på f av x först. Med definitionen 0 till 100, alltså mellan den punkten till den punkten. Där har vi konstant då. Det är 150. Alltså bara 150. Och g av x är lite svårare. Jag måste skriva här också. Det är mellan 0 och 100 lika med också. Så skriva det. Och den andra är, som ni ser, det börjar från 150. Så jag måste sätta också den där. Och det ökar ju
det ökar. Också samma ökningen där. Så om ni tittar på den. 600, nej det är kanske inte. Okej, vi tittar KOP-värde på den. 600 minus 150 dividerat med 200 minus 100. Där är det. Den här är 100 och 150. Så har vi 200 minus 100. Så har vi 450 dividerat med 100. Så har vi 4,5. Ja, just det. Det var inte samma. Sorry. Den förflyttade sig. 4,5. Så. Så har vi g av x. Det börjar fortfarande från 150. Men det ökar ganska rejält. 4,5 varje minut. Och det är bara mellan 100 eller större än 100, förlåt för det. Om man pratar mer än 100 minuter, så det är den som gäller. X är större än 100 minuter. Så det, i längden så blir det dyrare. Så efter 200 minuter så ekonomin blir dyrare. När man pratar inte så mycket så det blir billigare.